Tack för det. Det är inte så att jag nu ska utvärdera vad alla har sagt här. Det kan vara en härlig sån här avslutning, utan snarare tacka för att ni kom hit. Mats, som ni hörde här från Svensk Försäkring, ni kände hans engagemang. Det är han som huvudsakligen uttrycker vårt uppdrag, så ni förstår att vi får mycket engagemang och lidelse från honom och gänget kring honom. Vi vill visa ett par saker här idag som också varit viktiga för oss att ta med oss. Det första är att, och flera har påpekat det, vi har en samhällsdebatt kopplad till otrygghet och brott som innebär att helt uteslutande prata om polisen. Och vi ville visa er, att känner mig förstärkt om man har lyssnat på det idag, att det finns alltså en lång rad samhällsaktörer som har väldigt mycket med det här att göra, som vi överhuvudtaget inte nämnde. Vi var och träffade till exempel Svensk Handel och Per nämnde den siffran de nämnde till oss också. De avsätter alltså 11 miljarder i säkerhetsinsatser bara i Svensk Handel. Vi pratar aldrig om vad det egentligen gör med trygghet och brottsförebyggande arbete i Sverige. Och vi kunde ha nämnt fler av de här aktörerna. Det är som att vi är helt enbenta i vår diskussion. Jag tror att det inte kommer att vara svaret. Sen, det har pratats väldigt mycket om reaktion på brott här. Det är fullt begripligt. Jag har själv deltagit i den samhällsdebatten under många år. Men bara så vi är överens om det, reaktion på brott är så att säga efter de har hänt. Vad händer då? Anmäler man, utreds det, sker en reaktion. Så jag vill bara understryka att ordet brottsförebyggande är alltså inte samma sak. Ibland rörs det här så att säga ihop. Utan en reaktion på brott är efter. Brottsförebyggande är det som görs för att det inte ens ska inträffa. Det vill säga, man ska på något sätt höja tröskeln som gör att brott, och då menar inte jag huvudsakligen flytta någon annanstans som en del påpekar här, utan de helt enkelt upphör. Och att det går att tänka på det sättet. Dock är jag väldigt övertygad om en sak, efter att ha nu jobbat återigen intensivt med de här frågorna i ett drygt halvår. Det går inte med mindre än att vi delvis förskjuter och ändrar vårt arbetssätt här i Sverige. Det vill säga, jag tror inte att det är brist på att prata med varandra som är problemet, utan jag tror att det ligger lite i väldigt riktiga och ärliga svar som vår polis gav här, att de uppfattar att straffvärdesmässigt så har signalen varit mord och dråp, och då blir, som det heter, annat nedprioriterat. Men i den nedprioriteringen så skapas stora vita fält där, så att säga, ingen rättsreaktion händer och där en stor frustration breder ut sig och osäkerhet, vem har ansvaret? Och ni har hört en hel del om det här idag. Det är i det vita landskapet som brottsförebyggande arbete måste fungera och börja höja sina trösklar. Det är det vi har tittat på i en del andra länder. Här nämndes till exempel Broken Windows-teorin. Och det är ju egentligen ett sätt att vända på hela problematiken, det vill säga, vi låter inte resurser börja i toppen mot det värsta och sen så tar vi det värsta och det näst värsta och sen får vi se när resurserna är slut och sen därefter blir det inte så mycket. Utan det är en sorts nolltolerans som kommer från andra hållet. Vi accepterar ingenting av skadegörelse, av det som är människors nära omgivning och som väldigt ofta ger dem en känsla av om det är tryggt eller otryggt. Det är ett annat sätt att arbeta, och i det andra sättet att arbeta så tror jag väldigt mycket av det här brottsförebyggande arbetet kan göra sig gällande. Vi nämnde som sagt att flera av samhällsaktörerna som är viktiga finns här idag. Polisen självklart, men här finns kommunerna, fastighetsägarna, säkerhetsbranschen, Svensk Handel, Svensk Försäkring. Det är liksom ett sätt att visa er, titta vad brett det är och hur många av dem är resursstarka. Jag har noterat flera av dem, så de brukar inte få ens vara med på den här typen av konferenser. Men också få lägga till vår frågeställare här som frågade, blev anklagad för en reklam för sitt företag, så vill jag bara påpeka att just tekniska plattformar, tekniska möjligheter skulle jag sätta precis bredvid allting annat ni har hört. Det finns enorma möjligheter i digitaliseringens tidvarv att också rent tekniskt, kompetensmässigt jobba brottsförebyggande, höja trösklarna. Om ni lägger ihop allt detta så tror jag att ett nytt landskap växer fram. Vi ska försöka sammanfatta och vara så konkreta som möjligt där, det är det uppdragsgivarna har påpekat. Och kommer vår slutrapport i juni. Har vi tur så minns någonting av detta 2 juni. Men jag vet hur det är med svensk samhällsdebatt. Därför så måste man motivera sig med att ha tänkt klokt och formulerat sig väl. Den prövningen har vi fortfarande framför oss. Tack för idag.